Hockeyallsvenskans highlights presenteras i samarbete med Svenska Spel. Det är strax utanför. Jag tror enkelt kommer chans här. Ja, tilltassat framför. Utanför Marcus Modigs där med försöket. Modigs igen framför. Får ni ett läge till? Jag såg utanför denna gången. Karnestad. Sen under säsongen. Karnestad nu. Skott kommer av Juntinen. Det klingar väl till i stolpen där. Om jag... Med en fin liten snorfint. Kommer skott också. Och på returen har vi 1-0 för hemmalaget. Fabian Lund. Fabian Lund. Alsing där med skottet. Studsar fram till Landin. Håller i. Hittar Widing. Bra position framför Johansson klarar. Här Sandin på. Kalle Östman. Hittar Sandin. Här skottet täcks fint. Östman påpassigt fram och... Jo, Kalle Östman gör 2-0 för hemmalaget. Oläge här framför Gidskog två gånger om. Och det rullar in Karlsson. Påpassligt fram. Ja, bra läge där för Antun att reducera. Sandin nu har med sig Kalle Östman som får den också. Östman fri. Vad gör Östman? Oj, vilket mål av Kalle Östman. Är ju glödhet. Ja, pucken går fram och... var det Svensson som... Östman alltså tvåmålsskytt i afton. Fin aktion här av Haga. Går rakt in och gör väl också mål. 85 Mikael Haga visar ju varför han... Alldeles ypperligt friläge för Nyström. Även med sig Netterberg. Netterberg till Nyström. Vilken räddning av Jonas Johansson. Jonas hittar över Hartman som inte får träff på pucken. Sjögren är väl först på den. Sjögren lägger den i mål också. Ja, Sjögren. Öhman till Milton. Har med sig Emil Larsson som också får pucken. Hittar ju Milton fint. Gidskog klarar. Hartman emellan hittar Janåls. Skottet i mål av Janåls.